Fallna för fosterlandet, frihet och välfärd. 1918, 1939 till 1945. Med vördnad, SE och form av krigsveteraner. Svenska finlandsfrivilliga vill idag hedra våra stupade finska vapenbröder. Och från danske frivillige Arne S. Christensen är ära värd Eder Vinde. Thank you.
ärade festdeltagare, mina damer och herrar. Jag har äran att hälsa er alla hjärtligt välkommen till minnenas fest. Och då vill jag särskilt vända mig till de inbjudna, till före detta lottor. Och ytterligare har vi långväga gäster från Helsingfors-trakten och ända från Sverige. Ni är speciellt välkomna. Det är idag exakt 50 år sedan Essi och Pormobor och en del Kronobybor upplevde hemförlovningens efterlängtade dag här i Pormo. Och då på nästan samma plats som nu. Platsen hette då Pormo samlingshus. Och det var samma plats där mobiliseringen skedde den 18 juni 1941. Vi kan säga att platsen är historisk. Riktigt alla blev nu inte hemförlovade samma dag. En del hade något före, en del blev hemförlovade efteråt. Men alla vi som efter kriget hörde till de hemförlovades skara hade då liksom nu orsak att glädjas alldeles speciellt. För det var ju en allt överskuggande händelse då vi blev hemförlovade. Men innan vi nu ytterligare fördjupar oss i hemförlovningstidens minnen, låt oss sända en minnenas tanke, en minnenas hyllning till de kamrater som aldrig fick uppleva hemförlovningsdagen som vi fick. Dessa kamrater från våra tre krig som omkom på slagfältet. Vi vill även hedra de kamrater som efter krigen gått över gränsen till det okända och inte har då tillfälle att med oss fira fest idag. Jag föreslår att vi reser oss och med en stunds tystnad hedrar dessa våra bortgångna kamrater samtidigt som vi tänder ett antal blåvita ljus för att hedra deras minne och efteråt spelar orkestern en hymn. Vi har med oss vår arbetsmyra Seth Pettersson, filosof och skalddiktare som har förmågan att klä tankar och känslor i ord. Han har skrivit många dikter som han har uppträtt med på olika tillfällen när vi samlas. Men han har en speciell dikt just idag. Han kallar den Minnenas fest. Och den
behandlar i stort just det som hände för 50 år tillbaka. Vi som var med, om vi lyssnar riktigt så där som man ska lyssna, så ska vi upptäcka och känna igen mycket av det som hände. Välkommen hit uppsätt och läs din dikt. Den är något lång, men den är innehållsrik. Ja, vi firar ju minnenas fest. Och oberoende var vi blev en förlovade, så har vi ju minnen från den stunden och den dagen som vi bär med oss. Glada minnen. Framförallt. Och jag kallar också den här dikten Minnenas fest. Minnen. Många minnen svävar kring idag i detta rum. Minnen från den stora stund när äntligen vi kunde stiga ut ur kriget och stiga in i hemmets lugna ro och glädje. Allt tungt, allt våld, all död och svält och fara låg bakom. Men återkom likväl i nattens drömmar, länge, länge, kanske ännu. Vårt land, vår hembygd, våra hem rent pressats hårt av ofärdsårens tunga. Men ännu skulle landet tvingas att betala dyrt för vunnen frihet. Nu krävdes starka armar, envishet och mod att lyfta fosterlandet upp ur djupet, upp i ljuset från den sol som mångfald skönare belyser världens fria länder. Minns ni, kamrater, när vi satt här bänkade kring bord som dukats utav kärleksfulla kvinnohänder för vårt trevnad? Hur ovanligt det kändes emot att njuta dagens enkla spis i korsorna och tälten. Visst fanns det smolk i glädjebägaren också. Och framförallt gick tankarna till dem som ej förunnades att dela hemkomstglädjen. En ton från sorgens mörka violin strök fram och rörde våra sinnen för en stund. Jag minns hur otåligt vi väntade att talens mångfald skulle tystna och vi finge åka hem. Talen om hur tappert och hur redigt vi som krigsmän gjort vår plikt. Då reste sig ännu en man och talade om kvinnans insats, om uppoffrande, om stöd och hjälp i hemmen, i fabrikerna, i jordbruket, i allt hon tvangs att axla mannens mantel. Det talet, minns jag än, gav liksom en silverbord kring hela festen. Och trots att våra led sedan dess har glesnat och ryggen krökt och ben och armar styrnat, så finns den kvar ännu, den glada blicken och gosselynnet, spjuvern i oss och det friska hälsosamma skrattet som gör att dagen strax blir lättare att leva. Snart tar ohjälpligt våra steg på jordens slut. Förhoppningsvis ska tacksamheten över Finlands frihet lysa klarast i det spår vi lämnat. Och långt, långt fram i tiden vittnar gravarna på våra kyrkogårdar om vad landets frihet en gång kostat. Må så den Gud som leder våra öden bevara oss
från ofärdsår och våld. Må han får lära oss under vår vandring att tacka för var dag som vi får vakna med hälsa, kraft att röra oss och vara till. Ej blott för oss själva, utan också för dem som har det svårt och lider. Bästa veteraner och anhöriga. Det har ju förflutit 50 år sedan ni hemförlovades för gott från kriget och det här. Och jag var inte född ännu, det vill jag påpeka. Men nära på er. Och ni gav en stor del av ert liv för Finland. En stor, många år. Och flera av de som var med så gav också sitt liv för vår frihet. Man kan då fråga sig vad priset för friheten för stort. Och jag vill påstå att det var stort. Men den frihet som vi har idag, så den är så dyrbar så jag tror att priset ändå kanske inte var för stort när man jämför med den framtid som vi har i detta land. Och jag vill här då samtidigt också säga det att för oss, min generation, så är det viktigt att bli påminna om det här. Och jag har sagt det för att berätta om hur det var. För oss, min generation
och barnbarnen, barnbarnsbarnen. Det är då som vi tar det så självklart att vi idag har frihet att tänka, vi har frihet att uttrycka oss, vi har frihet att resa och så vidare. Men om vi ser på våra grannländer, synnerhet i söder, hur de hade det under 50 års tid, så vet vi att det var värt det. De uppoffringar som gjordes, så var värt det. För idag så står de på en nivå som vi kanske också hamnar och kämpa för sin utveckling på ett helt annat sätt än vad vi gör. Och det här är någonting som jag vill att min generation ska ha i minne. Och för det här så är vi alla er ett tack skyldig. Och jag vill, en sak som jag har lagt märke till under den här senaste tiden, så är det att den insats som gjordes av de finlandssvenska truppförbanden, och i synnerhet då vid Tienhaara, så den har lyfts fram som en avgörande insats för kriget, och det vet de som var med mer än tidigare. Och det här är jag mycket stolt över att få säga, att jag är infödd purmbo och har mina rötter djupt i mullen i Purmo. Det är en sak till som jag vill lyfta fram här, och det är det att nu för tiden så tillsätter man, när det händer någonting, så tillsätter man en krisgrupp. Den dag, den dag ni blev hemförlovade, så fanns det inga krisgrupper. Och jag tror att det är många av er som har burit på en smärta, burit på minnen, burit på saker och ting som borde ha ventilerats och kanske lyfts fram, för att smärtan och plågan skulle ha blivit lättare att bära. Vi får ju vara tacksamma över det att idag så finns det beredskap för sådant. Men jag tror att det är många som har burit på ett livslångt lidande tack vare det här. Och jag hoppas att ni i fortsättningen kan berätta om det här, kan vidröra de ömma frågorna, de ämnen och det upplevelser som ni har haft. För oss som vår generation och för kommande generationers skull. Med de här orden så vill jag hälsa till den här minnesfesten från Pedersöre kommun. Om inte jag är riktigt fel underrättad, så står Pedersöre kommun för kaffet. Var inte så just det. Så att det här har hållit i godo. Det är en liten uppskattning. Men veteranerna har ett stort utrymme i Pedersöre kommun och bland de förtroendevalda. Tack. Jag är Bengt och Märe Hedlund. Jag kommer ända från Sverige hit till det här krigsveteranernas 50-årsfest idag. Det är 50 år har förflutit sedan ni blev hemförlovade. Det här... Hur kom du säga att du gick med i det här finska kriget? Ja, det var 1942. Jag 39 och början på 40, då var jag till sjöss. Jag är egentligen pensionerad sjökapten, så jag gick till sjöss, var på sjön redan då, fast i egenskap av lättmatros. Då gick jag mellan England och Göteborg. Ganska stora förluster på hösten, sänkte tyskarna 26 svenska båtar på den här rutten med 400 döda. Sen blev jag inkallad när tyskarna ockuperade Norge och Danmark den 9 april 40.
jag hade pansarvärnsutbildning som rekryt i det militära. För det hade de ont om sommaren, så de kom och hämtade mig på båten och skickade mig till regementet. Sen tjänstgjorde jag mellan april 40 till hösten 42, eller juli månad 42. Och då var jag trött på att gå omkring med nya grupper var sjätte månad. Då hade vi vår chef, översten. Han hade varit chef för hangarbataljonen. Och jag gick upp och talade med honom och frågade om jag kunde bli befriad ifrån min tjänst. Och han kunde hjälpa mig och skaffa mig en tjänst på ett finskt regemente på. Det fanns ju svensktalande finska regementen och då i pansarvärns tjänst alltså. Då sa översten till den unge fänriken som stod i enskild ställning: vet pappa och mamma om det här? Ja. Då sjönk man ihop. Men så skrattade han och sa: det ska jag ordna. Och det tog bara en vecka så var jag på väg till Åbo. Och hamnade på GL 61 ner vid Svir. Så långt hade de kommit. Det var fasta ställningar. Och där var jag i 6 månader. Men vad sa det här dina föräldrar sen om det här? Ja, de ringde jag först till när jag hade kommit till Åbo. Ja. Då var det så dags. Ja. Hur reagerade du på det här samtalet? Va? Hur reagerade de? De? Ja. Hur kunde du göra oss detta? Ja, det är... Nu var jag uppriktig och sa precis som mor sa. Men det gick ju, jag kom ju hem efter 6 månader. Det här som kommundirektören här nämnde idag, att det var lämna spår i de här människorna som deltog i det här kriget. Vad anser du om det här? Hur upplevde du det kriget sen när det var slut? Ja, ja, jag måste säga, jag var, du menar här alltså, i Finland? Ja, det här, på det här personliga planet, har man upplevt det här? Ja. Eftervården så att säga. Ja, det är, jag har inte haft så stora svårigheter, har jag det? Nej, kanske inte menar att jag tror att du är lyckligt lottad som har berättat att vi har ett gott äktenskap och min make har just berättat och bearbetat väldigt mycket om detta och som inte kanske min make är medveten om, men jag är medveten om det. Jag har säkert varierat det från med person till person det här förstås. Men hur som haver så var det ju ett stort beslut. Och... Ja, men det, jag var faktiskt, jag ångrade mig aldrig. Och jag fick ju vara med om en stor strid på Kakko. Då vi hade ju, ryssarna försökte bryta igenom, det var den 9-13 november, det var 5 dygn som de hela tiden pressade på. Och då hade jag ju förluster, det var ju flera sårade, en kanon blev sönderskjuten utav en fullträff. Vi hade då regimentschefen själv där nere, överste Alpo Martinen, som väl är känd här i Finlands yngsta överste. Sedermera överste i amerikanska armén, han var inblandad i vapensmusselaffären och... försvann till Sverige och blev överste amerikanska armén. Ska jag berätta en rolig historia om Martinen? 1954 så kom jag med en tankbåt till Seattle på amerikanska västkusten. Gick i land på kvällen för att få en drink. Kommer in på en restaurang. Vid bordet bredvid sitter 3 stycken höga amerikanska officerare. Tänkte inte så noga. Plötsligt började den ena stirra på mig. Och Martinen, han hade ljusblå ögon sådär, sån där blick. Och han satt och stirrade och jag skruvade mig och skruvade mig. Vad är det? Plötsligt säger han: Henrik Hedlund, kom och hälsa på er kommendör, säger han. Det var Martinen. Tänk att känna igen en sketen Fenrik efter 42-12 år. Ja, till namn och grad. Skarpsynt.
Ja, och ett synnerligen gott liv. Nej, men jag tyckte att det funkade mycket bra det här. Jag har haft stor nytta av det under resten av mitt liv. Sen har jag fått en otrolig massa goda vänner här uppe i Österbotten. Det är ju fjärde gången vi är här. Ja, just det. Ja. Och